Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor. Det här är grunden i travet. Ja, det får man väl säga att det är. Och när man ser i deras ögon och så här, så det är ju spänning och en nyfikenhet. Så det är mycket förväntan i luften. Du har ju varit med oerhört länge med travet här. Hur den här biten, hur har den förändrats? Ja, men den har nog växt på senare år. Det var ju alltid så att man siktar på de unga. Vi har en travskola med ett väldigt brett kursprogram. Men det är ju ganska många människor också som inte hade intresset när de var yngre, och nu när de blir äldre så har deras nyfikenhet väckts. Och vi känner ju med draghjälp av det här Stjärnkusken också, som var i TV4 i fjol och som kommer tillbaka här nu snart i år. Så känner vi att det är många vuxna som har stått på andra sidan kanske och har spelat lite på trav eller bara tycker att det är vackra djur, men de har inte vågat ta det här steget och gå nära den här bjässen. Men ja, jag tycker det är fantastiskt att se. Det är ju, hela travet har ju egentligen förändrat, mindre amatörer och så, men det här kanske kan vara ett underlag för att det kan bli fler som jobbar med hästar igen. Jo, nej, men det har du helt rätt i, för det här var ju någonting som många fick med sig så att säga i sin uppväxt förut, när vi var lite mer bondesamhälle, men för sig så grannen kanske hade häst eller någon i släkten hade häst, och nu för tiden när vi kryper längre och längre in i städerna så blir ju då avståndet större till djur kanske överhuvudtaget, och då måste vi försöka hjälpa till och organisera det här på ett bra sätt, alltså ta bort den här barriären som finns, och det här är ett lysande exempel på hur man kan göra. Börja från början också, för många vill inte kasta sig in i något, utan bara få vara med hästen och se dess särart. För en häst är väldigt, väldigt spännande som ett djur. Ridningar är det många som gör när man är yngre, men jag har förstått här när jag varit nära det här travskolan här, så en del som kommer tillbaka och det blir trav istället för ridning då. Ja, jag tror att ridningen har ju den fördelen att många mammor, jag vet inte om det är så, men jag kan tänka mig att de nästan tar med sina barn till ridskolan för att de själva är så intresserade. Så där kanske finns den här lite mer naturliga ingången. Vi har ju likadant i travet egentligen också, att många föds in i det här. Men de som inte gör det, de måste vi försöka hitta en väg. Och det här tror vi kan vara en av dem. Nu blir det dubbelsylke. Ja, jag tror det är faktiskt stor skillnad att sitta med en häst på skogen och komma in på tävlingsovalen. Framförallt så vet ju hästen vad tävlingsovalen innebär för honom. Och energinivån ökar och temperamentet ökar och kraften ökar. Och så det blir nog en skräckblandad förtjusning, tror jag. Vi står här i stallgången här. Du kan väl berätta lite grann hur du har kommit in på travet? Ja, jag har väl tyckt om hästar i många år och redde lite travhästar och så här. Men nu har jag en ridtravare som vi har betäckt, som fick föl i april. Och då tänkte jag att då kan det vara bra att lära sig lite mer om trav. Du kontaktade travet här och du är med på travskolan. Hur länge har du varit med? Hur lång är kursen? Den är 16 veckor och vi har väl gått 8 veckor nu. Tycker du har lärt dig mycket under tiden och du kan sitta själv i vagnen snart nu? Ja, det är inte kanske på banan, men kanske ute på i skogen. Lite lugn joggingtur kanske för hästarna. Nu ska du ut och med dubbelvagn här. Det ska jag, ut på banan. Premiär? Ja, det blir det. Du är med här lite grann. Ja, min sambo som har hästar här, och jag är med för att se vad hon gör och kan intressera mig lite grann för det. Är du med varje gång eller? Ja, jag är med här. Jag har varit med 8 veckor här, så. Så hon har ju egen häst och det kan vara lite spännande att lära sig vad hon håller på med. Har du hållit på med hästar någonting förut eller? Nej, inget alls faktiskt, utan det är helt nytt för mig, så det är spännande. Vad tycker du har lärt dig då? Jag har lärt mig massor, framförallt
och vara runt omkring hästar som jag har varit lite osäker på förut. Och det är en stor grej för mig. Alltså man lär sig ju hur en häst beter sig, liksom, hur man ska bete sig runt en häst, och det är ju väldigt viktigt. Det har inte jag förstått förut. Liksom. När det här är klart då, kanske du också ska en häst sen då? Ja, jag tror nog att Erika får behålla den delen själv. Ja, vi ska ut och köra på banan i tandemvagn med våra två elever. Vad lång tid tar det när man kommer till det här läget när man kör på banan? Ja, det är första gången vi ska göra det idag. De har kört storhäst en gång förut. Så vi tänkte vi testa på banan idag. Det blir spännande. Det ska bli jättespännande. Se vad de tycker. Ja, Erika, hur kändes det första gången på banan? Jo, det var väldigt roligt var det. Det var lite annorlunda än i skogen. Lite fortare, men det var jätteroligt var det. Vad hade du förväntat dig? Blev det som du tänkte eller? Ja, jag har väl förstått att det ska vara ganska roligt, eller att det är för roligt. Så det blev som jag förväntade mig. Ja. Skvätter lite grus också när det går fortare? Ja, det gör det. Det gör det. Det är inte så trevligt, men, men det är sånt man får ta. Jag tycker du har lärt dig under den här tiden då, de här gångerna har gått? Ja, vad jag har lärt mig, det är väl att mer säker på att sela på och så här. Så det, och körning och så. För jag har ju egentligen mest rede förut då, så att det var bra. Ja, hur känns det för dig där ute? Jo, det kändes bra. Det var lite annorlunda än att köra de ponny som jag gjort förut. Det var lite större och kraftigare och lite fortare. Sprätta lite mer i ansiktet, det var roligt. Svårare eller? Ja, mer osäkert känns det ju. De mindre hästarna är ju mer lättstyrda. Den här är lite mer, vad ska man säga, lite mer pigg så att säga, som vi inte är vana vid. Det var roligt. Hästarna kanske blir lite speciella när de är på banan också. Ja, de blir väl det. De får väl lite mer puls när de kommer ut där och känner att de får dra på lite grann. Så får man hålla igen lite, det var roligt. Ingenting du ångrar att du testar i alla fall? Nej, definitivt inte. Det var väldigt kul. Ja, Ronja, hur såg det ut där ute tyckte du? Jag tyckte det kändes bra. De var duktiga. Det var lite grejer på publikplats där som hästen blev rädd för. Men de skötte sig bra tyckte jag. Hästen sträckte ut lite grann också på bort och rakan där. Ja, det gjorde han. Han var fin tyckte jag. Sprang på bra. Håkan Karlsson, hur tyckte du det såg ut där ute? Ja, jag tyckte de skötte sig jättebra. Precis som jag trodde så var det här att få lite grusbrut och köra i 40 km i timmen. Och känna kraften i hästen. Nej, det var jag glada. Miner när vi kom tillbaka. Det är lite friskt när det är så här i november också. Jo, nej, men det är klart det. Vi är på väg in i vintern nu och det är klart att farten gör också att det biter rätt bra i kinderna att vara ute och köra häst. Men man får ta det goda med det onda. Det kommer ju ibland längre fram när det är 25 grader varmt och kan sitta i t-shirt. Och då är det livskvalitet. Ni har en vinter V7 här också i december. Du kan väl berätta lite? Ja, 10 december är det V7. Och vi har fått till ett bra samarbete med Lokallojal här, så det blir en trevlig julmarknad. De har ju väldigt mycket värmländska närproducerande företag under sina vingar och det ser vi mycket fram emot. Så ska vi försöka få till bra julstämning här med lite Lucia-tåg och bra sport och bra spel. Så har ni en V7 sen i januari också då, märkligt få in i december för jul och efter jul? Ja, jo, men det är klart att det blir lite tätt. Det är ju så att vi har ju egentligen två fasta V75-dagar. Det är långfredagen och unionstravet. Och sen så får vi en normalt sett i början på året eller i slutet på året. Och nu lyckas det bli slutet på året 2016 och början 2017. Men lite klart att det är lite tätt blir det. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor.